Ja, hej. Nu under termin 3 i den kliniska forskarskolan kan du se fram emot 5 veckor med biostatistik. Du kommer att möta en mängd olika formler, en mängd olika metoder i biostatistiken. Mycket för att du ska känna till det, för att du ska ha sett det någon gång. Du kommer också få basala färdigheter, programmera i SPSS. Den övergripande tanken med de här veckorna är dock att du ska få en gedigen förståelse för vissa grunder, hur man tänker inom biostatistiken. Och det gäller speciellt statistisk inferens, där vi tar hjälp av p-värde eller konfidensintervall för att säga att en skillnad är statistiskt säkerställd. Och det gäller även regressionsmodeller där vi diskuterar hur modeller formas och hur de ska tolkas. De här 5 veckorna ger dig också möjlighet att knyta ihop det du har lärt dig genom teoretisk epidemiologi, kausalinferens och inom biostatistik. Och just den här föreläsningen syftar till att hjälpa dig med detta, att just knyta ihop och få en överblick över vad du behöver som forskarstuderande och som klinisk forskare inom de här 3 områdena. Grovt kan vi säga att den vetenskapliga processen alltid börjar med ord, går över till siffror och går tillbaks till ord. Det gäller om vi arbetar i ett laboratorium eller med klinisk forskning, epidemiologisk forskning eller med en kvalitativ studie. Vi formulerar i ord vad vi vill lära oss, och på vägen mot vad vi har lärt oss så har vi data, oftast i form av siffror, men kanske även i form av ord eller bilder, och som vi tolkar tillbaks med hjälp av vårt språk. Det här är en lite längre överblick över den vetenskapliga processen. Vi börjar alltid med en klinisk eller vetenskaplig inspiration. Alla forskningsprocesser startar med en kvalitativ fas. Vilka fenomen ska vi studera? Hur definierar vi dem teoretiskt och praktiskt för just den här studien? Vi formar en vetenskaplig hypotes som ju är ett påstående om att effekter finns i verkligheten. Vi utformar en datainsamling, vi samlar in data, vi får en datamängd. För den skriver vi en analysplan och så gör vi våra statistiska beräkningar. Och där ingår inte sällan då en statistisk nollhypotes, just för grunden för statistisk inferens. Sen tolkar vi resultaten, och i slutändan har vi förhoppningsvis lärt oss någonting, och då kan vi göra en utsaga om ändring av evidensläget gällande den effekt vi är intresserade av. Som kliniker så måste vi intuitivt förstå teoretisk epidemiologi. Traditionen som kallas kausal inferens, där det är viktigt då med directed acyclic graph och biostatistik. Vi kommer ju inte i närheten av den tid och den kraft som en yrkesstatistiker exempelvis lägger ner på sina studier i biostatistik. Vad vi kan och bör göra som kliniker är att förstå vissa grunder, så att vi kan lära oss att kommunicera och använda de grunderna när vi arbetar vetenskapligt. I den kliniska forskarskolan så har du under den första terminen fått inblickar i teoretisk epidemiologi. I den andra terminen har du fått inspirationsföreläsningar, föreläsningar om hur data samlas in och etik. Och nu i den tredje terminen så är det biostatistik som gäller och lite programmering. Och tanken är att du ska kunna knyta ihop teoretisk epidemiologi,
kausal inferens och biostatistik. Och nästa termin, termin 4, ägnas huvudsakligen åt skriftlig och muntlig rapportering om de lärdomar och de resultat som du har fått ifrån din forskning. Det är olika expertis som krävs för de här olika stegen i den vetenskapliga processen. Den kliniska vetenskapliga inspirationen kommer förstås från den ämneskunnige, från dig som klinisk forskare. Den kvalitativa fasen kommer också huvudsakligen från dig som klinisk forskare. Du måste bestämma vilka fenomen eller faktorer eller vad du nu vill kalla den behandling om läkemedel, kirurgi, fysioterapi eller vad det är som du studerar som möjlig orsaksfaktor och vilka utfallsfaktorer, vilket utfall du vill studera. Du formulerar som den ämneskunnige den vetenskapliga hypotesen. När sedan studien ska utformas så har du hjälp av statistiker. Du har nu själv en viss epidemiologisk kunskap. Du kan också ta hjälp av någon som har ägnat ännu mer tid åt teoretisk epidemiologi och du själv är den ämneskunnige. Vid datainsamlingen så är det viktigt med ämneskunskapen som du har, men också då kvalitetssäkring som individer som har ägnat sig åt good clinical practice kan lära ut. En analysplan kräver expertis i epidemiologi, kausal inferens, statistik och även ämnet. Det är i bästa fall ett grupparbete med många typer av experter inblandade. De statistiska beräkningarna kräver expertis i statistik och programmering. Tolkningar av resultaten är återigen någonting som i bästa fall görs gemensamt med den ämneskunnige, statistisk kunnige, den som kan epidemiologi och kausal inferens. Och efter det så summerar du som den ämneskunnige det hela till en slutlig formulering om ändring av evidensläget. Exempelvis att en effekt föreligger har du fått mer evidens för eller att en evidens inte föreligger. Den teoretiska epidemiologin med exempelvis tidiga teoretiker som Olli Miettinen och Kenneth Rothman formaliserar hur effekter inom klinisk forskning sker över tid. Den teoretiska epidemiologin betraktar tiden som diskret. Det tickar fram i diskreta ögonblick, sekunder, minuter, timmar, dagar och år. Där ögonblicken är den minsta enheten. Och det är just genom att tiden är diskret, diskreta ögonblick, som vi kan prata om att man i en händelse och stickprov från ögonblicken i den avsedda persontiden, fallkontrollstudie, att man kan se det som stickprov just ifrån ett ändligt antal diskreta ögonblick. Olika tidsbegrepp definieras av den teoretiska epidemiologin och den ger oss verktyg för att förstå och undvika systematiska fel. Och den ger oss verktyg för att hantera systematiska fel i bara en liten tolkning. En liten överblick och repetition av tidsbegreppen som vi har diskuterat genom klinisk forskning. Vad är en tid för utsatthet? Hur många väggar med asbest rev arbetaren? Hur länge åt patienten ett läkemedel? Vi har en inkubationstid, tiden från den blir utsatt från en virus till att virusen bryter ut, eller tiden från att man äter ett läkemedel till en allvarlig följdsjukdom utbryter. Latenstiden, tiden från att en sjukdom inträffar till att den blir diagnostiserad. Överlevnadstiden kan vara tid från diagnos fram till att man avlider. Inkörningsperiod är ju en tid oftast i en läkemedelsundersöken där man prövar logistiken i studien liksom
det behandling som ska ges, men utan att man har påbörjat själva studien. Lead time är en förskjutning av diagnostiken, och man jämför ofta två grupper. Man tänker lead time där den ena gruppen exempelvis utsätts för en hälsokontroll med ett blodprov för att tidigare lägga diagnosen. Perfekt persontid, det är ju den kontrafaktiska situationen som både man beskriver inom kausal inferenstraditionen och inom teoretisk epidemiologi. Observationstiden är ju den tiden som en individ studeras för ett utfall, för den händelse man är intresserad av, eller om det gäller ett ögonblick, för tillståndet i det ögonblicket. Exempelvis om man lever efter 2 år på uppföljning. Den persontid forskaren avser att studera kallas ursprungligen av Olli Miettinen för en studiebas, och det är alltså den persontiden som är referensen. Både om vi försöker avbilda all persontid, det som brukar kallas en kohortstudie, eller om man enbart vill göra ett stickprov av ögonblicken och studera alla händelser, det som kallas händelse-stickprovstudie eller fallkontrollstudie. Faktiskt studerad persontid gäller i båda fallen efter att individer och tid har fallit bort. Kalendertid är något helt annat, det är hur vi mäter tidens gång i år och månader. Och ålder är också ett tidsbegrepp, hur länge vi har levt efter födelsen. Alla dessa tidsbegrepp använder vi inom klinisk forskning och måste vara noga med. Ett exempel är ju detta med redovisad observationstid som kan variera mellan studier och forskare. Man kan redovisa tid från start av observationstiden och till slut, oberoende om det har hänt händelser eller om individen har censurerats. Ett annat sätt att redovisa observationstiden i en klinisk studie är från start till slut, men man har beaktad censurering, exempelvis genom död, eller att man inte längre kan följa individen efter en emigration från landet. Och slutligen redovisar en del observationstiden från start till slut, men tar då bort tiden efter en händelse man studerar, exempelvis insjuknande i metastaser eller att censurering har skett genom död av annan orsak eller bortfall. Man måste inte sällan läsa artiklar noggrant för att förstå hur observationstiden har beräknats i en klinisk studie. I en separat föreläsning så går vi mera in på detta med just kausal inferenstraditionen och hur det gör en directed acyclic graph och hur den styr en analysplan. Här ska jag enbart nämna att analysplanen måste bestämma vad som är möjlig orsaksfaktor, vad som är utfallsfaktor, om det är möjliga effektändrande faktorer och möjliga mellanliggande faktorer. Alla dessa faktorer ska ju studeras, och vilka variabler som ska representera dem ska ju beskrivas i analysplanen. Och när det gäller möjliga störande faktorer så vill vi ju undvika orsaksförväxling. Det här är ett problem, och där finns det olika metoder, ingen riktig standard ännu. Men helt klart är att säkra andra orsaksfaktorer ska tvingas in i modellerna för ett justerat effektmått. Och det gäller att komma ihåg att orsaksförväxling kan ju bara ske genom att man förväxlar den möjliga orsaksfaktorn som man studerar med andra orsaksfaktorer som då är står för den egentliga kausaliteten till utfallet. Men i stort sett alltid har vi
säkra andra orsaksfaktorer som ska tvingas in i modellen, men även troliga andra orsaksfaktorer och möjliga andra orsaksfaktorer. Och det gäller att i förväg bestämma hur man ska hantera den situationen, om man ska göra variabelsortering i förväg, hur man ska hantera bortfall hos vissa individer, missing information. Och sen ska ni känna till att det finns faktorer som kan ge ett selektivt bortfall, selektivt i bemärkelsen att det varierar mellan kategorierna i den möjliga orsaksfaktoren. Och det kan finnas faktorer som selektivt kan påverka medfall. Exempelvis en röntgenundersökning kan vara svårare att genomföra på en äldre kvinna än på en yngre kvinna. Och om det då finns en skevhet i åldern mellan orsaksfaktorns kategorier, så kan då en justering för ålder i viss mån kanske ta bort just den skillnaden i det här medfallet. Statistiken är en central del i den vetenskapliga processen. Alla vetenskapliga processer som vill påvisa effekter går från ord till siffror och till statistiska beräkningar och sen tillbaka till ord. Det är alltid bra att ha med en yrkesstatistiker i forskningslaget eller i forskningsgruppen, och att statistiken är med från början, dels så att hon eller han kan påverka hur datainsamlingen utformas, men också lära sig om det vetenskapliga hypoteser och själva ämnet, vilket underlättar sen när man ska gemensamt ska lägga upp en analysplan och tolka resultaten. Statistiken utgår från axiom som leder fram till en matematik, och ifrån den härleds en matematisk statistik, och det är den som används sen i det praktiska statistiska arbetet inom klinisk forskning. Inom dessa discipliner så definieras begreppen exakt med matematiska formler. Den som är matematiskt eller statistiskt utbildad kan dessa formler och dessa härledningar. Men som klinisk forskare så ser jag inget skäl till att vi överhuvudtaget ska behöva förstå denna formelapparat eller förstå hur härledningen har gått till. Det kan naturligtvis den speciellt intresserade göra, och möjligtvis har man då nytta av detta. Men det viktiga är att vi förstår vad biostatistiken intuitivt, att vi förstår grundbegreppen, att vi förstår det bakomliggande tänket. Och det gäller då speciellt statistisk inferens, och som ju använder sig av exempelvis p-värden och konferensintervall. Och det gäller inte minst formerandet av regressionsmodeller. Och det är helt oberoende av vilken matematik som används. Det viktiga är att vi förstår det grundläggande tänket, som ju är lika för alla typer av statistisk inferens, liksom för de olika typerna av matematik som används vid regressionsmodeller. Sen är det ju så att de här formlerna, när de översätts, när man försöker förklara vad de innebär, så är det ju alltid en approximation, ett sätt att ge en ungefärlig kunskap utifrån den som tar emot budskapets förståelsenivå. Ett bra exempel är ordet bias för detta. Det har ju en exakt definition, kortfattat att förväntansvärdet för en statistisk teknik avviker från det sanna värdet. Det har en exakt definition i formler, men själva ordet har ju sedan tagits över av klinisk forskning. Egentligen för att kan man översätta det till problem som uppstår genom eller bekymmer på grund av. Så om man exempelvis säger observer bias, så menar man då egentligen att det finns bekymmer i den här studien, därför att den som observerar på något sätt inte gör det med samma känslighet och urskiljbarhet
i de två grupperna som ska jämföras. Det som jag inom stegmodellen kallar för mätfel eller möjligtvis felklassificering. Så ordet bias har ingen djup betydelse utan används ju oftast som en slags synonym för fel eller felkälla. Den har en exakt betydelse inom den matematiska statistiken. Och jag tänker att detta är ett av många ord som vi inte alls egentligen behöver använda inom klinisk forskning. Det går alldeles utmärkt med att säga problem som beror på hur observationen har gått till eller något sådant. Eller om man har problem med intervjuare så kan man exempelvis skriva interviewer understreck related problems eller något sådant. Ordet bias tycker jag många gånger till och med kan förvirra. När vi får en samvariation mellan den variabeln som då avspeglar en orsaksfaktor i med orsaksfaktor i en datamängd och en variabel som motsvarar utfallsfaktorn, så kan vi grovt säga att denna samvariation i datamängden kan bero på tre saker. Slump, systematiska fel eller att det är ett sant samband som avspeglas och därmed så ändras evidensläget. Och när det gäller slumpen då så har vi till vår hjälp en statistisk nollhypotes, p-värde, konferensintervall, kanske bayesiansk posteriorisannolikhet. Vad är egentligen slump? Det frågar vi olika statistiker så får vi olika svar. Men oftast någonting om att det är osäkerhet som vi inte har information om. Eller att det finns en grundläggande variation av annat skäl som uppstår spontant. För det praktiska utövandet av klinisk forskning så går det utmärkt, som jag ser det, att prata om ett brus och att det då är en självklarhet att ju större en studie är, desto mindre påverkan får det här bruset i och med att vi får mer och mer information och mer data för de beräkningar vi gör. Och jag märkte att det även fungerar att prata om precisionen på det sättet i en diskussion i en vetenskaplig artikel. Vi behöver inte förstå på djupet vad egentligen slump är för att bedriva praktisk forskning. Då när vi förkastar slumpen så säger vi att någonting är statistiskt säkerställt. Ni som går forskarskolan känner igen den här stegmodellen som är mitt försök att pedagogiskt ge en bild för den kunskap vi får genom den teoretiska epidemiologin. Och här har jag nu lagt in då hur den datamängd som vi har tagit fram och som vi ska göra våra statistiska beräkningar på, hur den datamängden när vi diskuterar biostatistik, att vi ser den som ett tänkt stickprov från en mycket stor datamängd. Den här stora datamängden kan benämnas molndatamängd eller moderdatamängd. Inom statistiken kan man prata om teoretisk fördelning. Jag föredrar att se den som en stor datamängd och att från den så drar vi ett tänkt stickprov. Vi kommer ju inte upprepa vår studie utan varje studie är ju ett unik persontid historiskt sett. Men det är så här vi tänker och det visar ju också då att även biostatistiken, precis som när vi tänker kring systematiska fel, är ett tänkesätt som vi lägger till för att förstå om vi har lärt oss någonting eller inte. Den här bilden visar ju också då att den här stora datamängden är någonting helt annat än verklighetens människor. Det är inte alls så att den datamängd vi har på något sätt behöver avspegla någon större befolkning eller Sveriges befolkning eller Södertäljes befolkning eller så. Utan det viktiga är ju att den persontid som vi avser att observera och som är vår referens,
oavsett om vi försöker avbilda all persontid och alla händelser eller enbart händelserna och stickprov från ögonblicken i persontiden. Så är det viktiga att försöka få en variation i den möjliga orsaksfaktorns kategorier. Det är därför vi randomiserar och låter exempelvis hälften få den ena behandlingen och hälften den andra behandlingen. Då optimerar vi ju variationen. Och när vi gör en observationell studie så kan vi tänka och arbeta på samma sätt. Det har alltså ingenting att göra med de verkliga befolkningarna som finns. Det studerar vi ju i ett senare skede. Om vi har lärt oss att det finns en effekt så studerar vi ju generaliserbarheten med hjälp av att identifiera effektmodifierande faktorer. Det är ett vanligt missförstånd det här att den här stora datamängden med det tänkta stickprovet, att den har någonting att göra med verklighetens folk. Men så är inte alls fallet. P-värdet, återigen så finns det en exakt definition för detta. I det här fallet har jag en definition när vi är intresserade av att den ena behandlingen är bättre än den andra. Alltså det som är på högra sidan här. Bilden längst ner här är en 22-fördelning och vi är intresserade av det som är till höger här. Orden för detta är alltid en approximation. Jag tänker själv när jag forskar och lär också ut att p-värdet är sannolikheten att få den skillnad vi fick i vår datamängd eller en större skillnad. Om ingen skillnad finns i den stora datamängden där alltså vi tänker att vår egen datamängd är stickprov från denna. Så att, men om du frågar med statistiker vad p-värdet är så kommer du få ett annat svar än vad som står här. På samma sätt om du söker upp läroböcker eller uttalanden från någon statistisk organisation. Men anledningen till det är återigen att det alltid är en approximation av den exakta formeln. Och formeln, innehållet i den kan man naturligtvis ha olika symboler, men i grunden så är det samma formel som alla är överens om att detta så här beräknar man ett p-värde. Inom klinisk forskning så används ofta en gräns på 0,05. Om det p-värdet vi beräknar är lägre än 0,05 så säger vi att skillnaden mellan grupperna är statistiskt säkerställd. Det är viktigt att förstå att den här gränsen är ju helt godtycklig och har sin historia, har sina styrkor och sina begränsningar. Det är också viktigt att förstå att osannolika händelser inträffar. Jag har försökt illustrera det här med det fallande JAS-planet som ju piloten sköt ut sig från planet och det var singlade ner mot marken och där stod det på broar och på öarna flera hundratusen människor. Människor satt också i båtar. Men planet dödade inte en enda individ utan kraschade bland en massa cyklar och ingen var just då och hämtade sin cykel. Detta måste väl ändå betraktas som osannolikt. Och på samma sätt är det ju så dystert att även om vi får en lågt p-värde, exempelvis ett p-värde på en tusendel i vår studie, så kommer forskare att en gång av tusen få av slumpen ett p-värde på en tusendel. För den skillnad eller större skillnader som är. Och trots detta så finns det i verkligheten ingen effekt utan detta låga p-värde uppkom av slumpen. Osannolika händelser inträffar. Inom genetiken så sätts det ett mycket lägre gräns för p-värde och någonting är statistiskt säkerställt. Anledningen till det är att
Det är så oerhört mycket information som kommer fram nu, så väldigt många möjliga orsaksfaktorer, så väldigt många gener att studera i förhållande till utfallet, till exempel insjuknande i en sjukdom och som mäts med vad som brukar kallas snippar. Det finns väldigt många sådana. Och just nu är det inget problem om ett antal verkliga orsakssamband inte ses, utan det är ett större problem om man drunknar i samreaktioner som har uppkommit av slump utan att det finns några verkliga samband, när man sedan då tvingas gå vidare och undersöka dessa. Så man har satt ett mycket, mycket lägre gräns på det här p-värdet, 0,05. I kliniska studier så kan man faktiskt överväga att ha en högre gräns. Det kan vara så att man är i ett utvecklingsskede, till exempel att förstå vilka faktorer som påverkar rörlighet i en led. Och när man då har ett antal kandidater, säg att man har 30 kandidater, så kanske det är sämre att missa verkliga samband än att ta med några kandidater i den fortsatta forskningen som av slumpen man fick en samvariation till det här utfallet med rörlighet. När det gäller begreppet massignifikans vill jag bara nämna här att det är sällan fruktbart att tillämpa den tanken och att justera p-värden efter det. Intuitivt kan man tänka, varför ska den late vetenskaparen som gör få beräkningar, varför ska den individen ha ett annat brytpunkt, ett annat gränsvärde än den som är idog och gör en stor antal. Utan för varje effekt man studerar får man jämföra med samma effekt hur den har studerats i andra datainsamlingar. Ett populärt sätt eller intuitivt sätt att förstå vad statistiskt säkerställt betyder, det är att slumpen då är osannolik, eller att bruset är osannolik som förklaring för den samvariation man har fått eller för den skillnad man har fått mellan grupperna. Just då osannolik. Det kan ju då finnas kvar andra bekymmer, naturligtvis systematiska fel av olika slag, orsaksförväxling eller ett selektivt bortfall som förklarar och varför man har fått den här låga p-värdet. Eller det kan också vara ett bekymmer med matematiken i de statistiska beräkningarna. Men i första hand så är alltså slumpen då osannolik som förklaring och ingenting annat. Så att vi brukar säga på det här sättet att vid en samvariation så är det antingen av slump, och då har vi de här teknikerna med statistisk nollhypotes, p-värde, konferensintervall, bayesiansk posteriorsannolikhet eller systematiska fel, eller att det är sant, och då har vi alltså evidens för kausalitet, evidensläget ändras för att en effekt finns eller för att en effekt inte finns. Och när vi har ett ändrat evidensläge så har vi alltså gjort beräkningen, och det är därför vi då skriver i konklusionen i abstrakt att samvariationen är statistiskt säkerställd och att de systematiska felen inte kan förklara den här samvariationen som har uppstått. Återigen så menar jag på att vi ska ha en intuitiv förståelse, och när vi tar del av det som har resultaten från de statistiska beräkningarna. Och när vi har justerat ett effektmått och vi har tagit bort effekten av andra orsaksfaktorer för att undvika orsaksförväxling, som ju är ett problem på engelska confounding, då brukar jag tänka att vi har försökt med statistisk metodik att simulera en lottad, en randomiserad studie. Det är ett sätt att förstå det hela intuitivt. Och om vi istället har lagt in medierande eller mellanliggande faktorer som kovariater i en regressionsmodell, då försöker vi förstå mediering, och då är det ju så att skillnaden mellan det ojusterade och justerade effektmåttet
avspeglar just hur stor andel av den här samvariationen som förklaras av den här medierande faktorn. Och på samma sätt så vill jag bara kort nämna effektmodifiering. Det är ju den som bestämmer i vilken utsträckning den effekten som vi har hittat i en avsett persontid, om vi kan förväntas att vi kan överföra den effekten till att tro att det uppkommer i en annan befolkning över en annan tidsperiod. Det som gäller för kvinnor gäller det också för män. Det som gäller för unga gäller det också för gamla och så vidare. När vi studerar detta så vill jag bara nämna att samverkan eller motverkan, alltså att man jobbar mot varandra, det är frånvaro av additivitet. Det har alltså ingenting att göra med de multiplikativa modeller som vi oftast använder oss av. Studeras enklast grafiskt i undergrupper, i subgrupper. Det studerar elegantast med modellering. Och en interaktionsterm, den saknar en biologisk tolkning när den statistiska modellen utgår från multiplikativa effekter. Jag kommer tillbaka till det här i en föreläsning om DAG och i form av en analysplan, alltså direct acyclic graph. Och när det gäller att välja möjliga störande faktorer för att undvika orsaksförväxling eller på engelska confounding, så ska alltid andra säkra orsaksfaktorer tvingas in i modellen. Och sen använder vi statistisk metodik för att på olika sätt sortera fram troliga och möjliga. Och här finns det då ingen standard. Och imputation, helt kort, den ökar ju precisionen eftersom de flesta statistiska program slänger ut en individ om det saknas ett värde på en enda variabel. Och det blir allt större krav på att vi måste motivera till i en artikel om vi inte använder imputation. Speciellt om det är över 10% av individerna som inte kan användas när man gör en så kallad complete case-analys, när man bara tar dem som där det finns värden för alla variabler. Och multiple imputation by chained equations är ett sätt att göra imputation som jag använder inom min forskningsgrupp och som jag finner att vara ett bra alternativ. Goodness of fit är någonting som vi sällan studerar. Det handlar då om i vilken utsträckning de matematiska förutsättningarna för det statistiska test som vi utför gäller. Och speciellt om antalet individer i en klinisk studie är lägre än 300, så ja, som en grov regel så kan det vara skäl att titta på just goodness of fit. Och det finns ju då olika sätt att göra det, olika statistiska tekniker. Sen är det viktigt för en klinisk forskare som börjar med musstudier eller deltar i experimentella sammanhang att de möss och de, inte minst möss men även andra försöksdjur som vi har idag, är så oerhört framavlade, så de är väldigt lika varandra, så den genetiska variationen är väldigt liten. Och då krävs det mycket färre individer för att vi ska lära oss någonting. När vi mäter goodness of fit så är det alltså ett mått på en statistisk modells tillämparhet. Och om denna goodness of fit är låg så kan det p-värde som vi får återigen vara falskt lågt. Och vi lurar oss att tro att någonting är statistiskt säkerställt när det inte är det. Det kan vara klokt att försöka överföra statistisk modellering till de grundbegrepp som vi känner till. Om vi vill modellera en incidenstalskvot så gör vi det med fördel med en Poisson-regression. Om vi vill modellera en procentkvot eller en prevalenskvot så görs det med fördel med binomialregression. Om en binomialregression inte konvergerar, om den inte fungerar i statistiska programmet, så är en modifierad Poisson-regression av en statistiker som heter Zhu ett alternativ. Ni har också referensen till det längst ner till höger här.
odds ratio som då modelleras med logistisk regression saknar intuitiv översättning då hela den avsedda persontiden studeras. Exempelvis i en prospektiv kohortstudie som ibland benämns. Att det ändå så ofta används beror på dess utmärkta matematiska förutsättningar. Men inte sällan så ser man hur en odds-kvot eller en odds-ratio missförstås. Att en forskare eller en avnämare av forskningen tror att en odds-kvot på 2,0 innebär en incidenstalskvot på 2,0 eller en prevalenskvot på 2,0. Så är ju inte fallet, utan det avviker och är det i vissa fall så avviker det väldigt mycket från det som många tyvärr tror att en odds-kvot beräknar. Däremot om man gör en så kallad fallkontrollstudie eller händelse stickprovstudie och stickprov från persontidens ögonblick, då modellerar odds-ratio en incidenstalskvot. Och detta kan rättvisas då matematiskt. Så tanken är att ni under de här veckorna då ska förstå grunder, få basala färdigheter, förstå rollerna, vem som tillför var den vetenskapliga processen och att ni ska kunna kommunicera med yrkesstatistiker. Och ju mer ni lär er om grunderna men också basala färdigheter och känner till, desto bättre så tror jag att ni blir på att kommunicera och i slutändan få känna att det bär när ni skriver den statistiska delen i ramberättelse och när ni på disputationsdagen ska försvara de statistiska analyser som har gjort och tolkningen av de effektmått och andra resultat som jag har räknat fram. Tack för att ni lyssnade på denna föreläsning.